Hallå, tjena. Då är ni välkomna till våran festival här på Sängjätten ute i Norrboda. Och vi hade tänkt att innan vi börjar spela här lite så hade vi tänkt att titta runt lite här bland folket och får vi se lite med lokalerna och det här. Så det är bara att hänga på här nu. Ja, vi är ju flera band som spelar här ute på Sängjätten. Vi har ett par stycken band och lite olika Nässjöband som håller till här. Och fram här så, det här är alltså i bottenplanet på Sängjätten. Och här är ju våran eminenta lokal här, Stig Fredriks orkester. Det är inte det största laget, men det går så länge det går att träna här. Det är ju lite trångt, men det funkar. Så det blir helt okej. Ja, nu har vi kommit upp till festivalområdet här. Och det har börjat packa ihop sig lite med folk här. Vi räknar ju med fullt ikväll. Det är en trevlig kväll. Pingstafton är det bestämt. Och det är ju Melodifestivalen som ni vet i kväll, Slagerfestivalen. Men vi har ju valt ett eget alternativ här då, jag och ett annat band här som spelar kväll. Så vi har valt att kalla det för Alternativ Slagerfestival. Så att vi kommer ha liksom ett sånt mothugg mot Melodifestivalen. Det här är mycket bättre. Här får man också sitta och rösta och hålla på. Om man tycker några låtar låter bra eller sämre eller så. Så det kommer bli en kanonkväll det här. Så det är fred, kärlek och förståelse.